Eller en kort film, för jag har lite svagt batteri. Hon har någon space med en liten skön röst. Och den heter Noll. Här har vi knappt Steven. Hallå? Stäng. Ring. Någon som har polisutbildning. Är det också en studie akkurat? Och fyra säger S. Och fyra Cesar. Han är omkrustig. Fan. Okej. Episk röst. Jag har inte hela dagen. Jag har gett lite batteri. Jag kan ha en camera fail. Kolla upp på våningsvisan. 1000 kilo 13 personer byggt 2001. Det är 42 505. Fjärde. Fjärde. Stäng. Har du till med något orfins? Jag hatar den här dörrstängen. Aha, noll, Ja. Går upp. Snabbstyrning, nice. Eller kunde man ha space och vi upp till tvåan sen. Kul antingen. Vad är det här? Var? Jag tror vi var på tvåan. Andra våningen. Jag tror inte hur den blir igen och kolla på ledningen. Gå ner. Nej, vi var på huvudan tre. Nej. Nej, vi var här. Nudge mode. Nej, jag borde kolla den där nudge mode. Nice. Gå ner. Huvudentré. That's it.